Här ser du den 68 meter långa bågen över Stångån som leder mellan drömmarnas mur och drömmarnas port. Konstnären Maja Spasova har skapat denna plats med hjälp av tre olika element. Den förbindande bågen mellan en mur full med Linköpingsbornas drömmar nedtecknade på kakelplattor och en stor drömport på andra sidan stranden. Majas Spasova såg muren som ett tidsdokument som kan komma att intressera människor långt fram i tiden. Livets önskningar är troligen eviga. Möjligen är önskan om bredband något mer tidsspecifikt. Det kanske inte håller så länge. Porten har ett mönster av utskurna stjärnor eller som någon kallade dem, pepparkaksfigurer eller som ett snyggt Ikea-tyg. Bågen är gjord av rostfritt stål och ska enligt alla beräkningar klara storm, temperaturväxlingar och till och med rörelser i marken. Hela projektet har bekostats med fondmedel som Östgöta konstförening ansökte om 1993. De två första delarna invigdes först åren 1999. Muren däremot fick vänta på hela strandpromenadens utbyggnad och uppfräschning den blev sist klar, 2001. Nattetid i bågen, muren och porten belysta. Väldigt många åsikter och negativa reaktioner luftades i korren, speciellt innan konstverket kom på plats. Senare verkar folkstormen ha lagt sig och idag hör man ingen som klagar på dess tillkomst. Maja Posova föddes 1959 i Sofia i Bulgarien. Hon har en stor produktion av de mest varierande konstverk och installationer de senaste 20 åren. Hon har ställt ut på ett flertal konstmuseum i Europa. Spasova bor i Stockholm och Berlin. När du hunnit läsa på muren vad Linköpingsborna drömmer om så kan du gå upp till Handgatan och fortsätta bort till Nygatan. Där svänger du in till höger mot Magasinstorget. Stanna vid sängen som står på den öppna platsen